Så är du välkommen till programmet Ny Glädje. Vi har hissat Israelflaggan idag. Ja, vi kommer att ha faktiskt lite nu och då just om Israel. Lite kort, och förra veckan hade vi också Dan Johansson som kommer tillbaka idag. Och då talade han om bönesjalar och han talade om granatäpple och en del. Det blir sådana här små korta inslag lite nu och då om Israel, och idag så talar Dan om månaden Av. Och det ska vi höra mer om vad det är för någonting, och speciellt den nionde dagen. Vi kommer också lyssna till Kurt Westman. Hans ämne är Namnet skrivit i sand. Och sång ifrån Kördagar i Huskvarna, Himlen är underbar. Sen kommer Stanley Sjöberg att tala om bönens betydelse. Så programmet idag innehåller lite olika personer och lite olika ämnen. Och sen på slutet ska jag läsa lite om just bönens betydelse för oss. Välkommen att vara med idag. Den här månaden vi är i nu, judiska månaden, det är Av. Och det finns ett, så att säga, ett katastrofdatum i månaden Av som har följt den judiska historien. Man har alltså en dag som heter Tisha B'Av. Och det betyder den nionde Av. Och denna katastrofdag genom historien, den infaller nu på lördag. Det är ett väldigt allvarligt datum. Vi vet inte vad som kommer att hända. Det kanske inte händer någonting, för att under flera tusen år så är det många den nionde Av. Tisha B'Av betyder alltså den nionde Av. Det är många sådana Av vi har haft, men som det aldrig har hänt någonting. Men det finns anledning på framåt fredag lördag här och fundera. Jag ska läsa lite vad som har hänt den här månaden, den dagen, genom historien. Så det är en enda speciell dag, den nionde Av, eller Tisha B'Av. 1312 före Kristus, då kommer de 10 spanarna tillbaka efter 40 dagar i Israel. Ni vet Josua de här, med negativa omdömen om landet Israel. Det judiska folket blir förtvivlade och de ger upp hoppet om att kunna komma in i landet. Det sker den nionde Av. 586 före Kristus, exakt på den dagen, det första templet förstörs utav babylonierna under ledning av Nebukadnessar. Omkring 100 000 judar dör vid den här invasionen, och de återstående stammarna förs bort till fångenskap till Babylon och Persien. Det sker den nionde Av. Det är den nionde Av nu på lördag alltså. År 70 efter Kristus, exakt på den nionde Av, så river romarna under Titus ledning det andra templet. Och över 2,5 miljoner judar dödas i kriget och senare utav hungersnöd och sjukdomar. Och över 100 000 judar förs bort till olika delar utav det romerska imperiet. Över 100 000 judar säljs som slavar. Judar dödas och torteras vid gladiatorspel och hedniska fester. Just på den dagen. Den nionde Av år 132 efter Kristus. Då slår man ner Bar Kokhba-upproret som hade varit. Man dödar omkring 100 000 judar i Israel på den dagen, den nionde Av. År 133, alltså året därpå, Turnus Rufus jämnar det sista utav tempelplatsen med marken, och romarna bygger det hedniska Aelia Capitolina
på platsen den 9 av. Den 9 av år 1095. Påven Urban den andre proklamerar det första korståget. 10 000 judar dödas under korstågets första månad. Korstågen innebar död och förstörelse för tusentals judar och utplånade ett antal samhällen i Rendalen och i Frankrike. Det skedde på den här dagen. 1290, på den 9 av, så drivs judarna ut från England genom pogromer och konfiskering av böcker och egendom. 1492, det är också ett sånt här välkänt olycksdatum. Den 9 av, inkvisitionen i Spanien och Portugal når sin kulmen då judarna fördrivs från Spanien. Familjer splittras, många drunknar, andra förlorar allt de äger. Det är alltså när man, de judar som bodde på Iberiska halvön kallade man ju för sefardiska judar, alltså sefarad. Och de flyr ju nu, försöker ta sig över Gibraltar för att rädda sig över till Nordafrika och Marocko framförallt. Det sker just den dagen. 1914. Storbritannien och Ryssland förklarar krig mot Tyskland. Det första världskriget börjar. Problem från det här kriget förblir olösta för att till sist utlösa det andra världskriget och förintelsen. Över 400 pogromer följde omedelbart efter första världskriget bara i Ungern, Ukraina, Polen och Ryssland. Och det sker också på den här dagen. 1942, på den 9 av, då började deportationerna från gettot i Warszawa och där man flyttar judarna till Treblinka. 1989, Irak avbryter samtalen med Kuwait. 1994, då kommer just på den här dagen bombattacken mot Amia, alltså det judiska centret i Buenos Aires i Argentina, och där dödas 86 människor och skadas över 300. Detta är i sanning tiden då vi ska vaka och bedja över Israel, speciellt nu när vi har gått igenom den 9 av, en strategiskt viktig tid för Israel och för de länder som konspirerar för att kasta Jerusalem och resten av Israel i havet. Guds frid. Vi ska åkalla den Gud som alltid hör. Jag vill tacka dig och prisa dig, käre Jesus, för att du genom din försoningsdöd och ditt blod har renat mig från alla mina synder, så att jag har fått syndernas förlåtelse, glädje, frid och evigt liv. Tack, käre Jesus, att mitt namn är skrivet i livets bok, så att när mitt liv tar slut, då ska jag hem till dig. Och nu ber jag, Herre, att du rakt igenom det enkla jag ska dela ikväll kunde skapa längtan hos en själ att få sitt namn i livets bok. Det ber vi om, Jesus. Amen. Vi ska också denna gång läsa ifrån Jeremia 17, och vi läser vers 13. I Jesu namn. Herren är Israels hopp. Alla som överger dig kommer på skam. Det som avfaller från mig liknar en skrift i sanden. Det har övergivit Herren, källan med det levande vattnet. Amen. Också den här gången så vill jag repetera något som vi påminde om förra gången, nämligen att Jeremia 17
13 börjar med dessa ord: Juda, synd är inskriven med järnskrift, med diamantspets är den inristad på deras hjärtas tavla och på deras altares horn. Alltså hjärtats tavla. Det talar om deras hållningar och tankar, det inre livet, vad ska vi säga, känslolivet, viljelivet och så vidare. Medan altarets horn talar både om deras gärningar men framför allt om deras gudstjänst, deras religiösa verksamhet. Och Gud säger alltså att även den religiösa verksamheten var präglad av synden. Juda synd är inskriven med järnstift. Otron, synden och vad ska vi säga, självupptagenheten, egoismen, den hade blivit avgörande för hur man ville fira gudstjänst. Både präster och folket i Juda levde nu på en falsk tröst. Men Gud säger att deras synd, den var inristad med järnstift, med diamantspets är den inristad. Tänk. De hade templet, det hade de. Och de hade präster och leviter som var så duktiga, så engagerade, så vänliga och inspirerande och som aldrig sårade någon. Man utförde inga operationer så att säga. Man gav bara smärtstillande och la plåster på såren. Och med frimodighet så ropade de ut: allt står väl till. Allt står väl till, fast det inte gjorde det. Men alltså, allt står väl till, det var inte sant. Det var bara ett religiöst bedrägeri. Det var falsk tröst. Folk fick tröst, ja visst fick de det. Men den var falsk. Tänk så förfärligt när man en dag skulle upptäcka det. Vi kan säga så här att trösten de fick, den var bara skriven i stoftet, i dammet eller i sanden. Det som avfaller från mig liknar en skrift i sanden, säger Herren i Jeremia 17. I norsk bibel är det översatt: de som viker från dig skall skrives i stöve. Och stövet, det betyder alltså stoftet eller dammet. Den som avfaller från Gud, den som lever utan Gud, han skriver alltså sitt namn i sanden, säger Herren. Och du vet hur det är med det du skriver i sanden. När vågen rullar förbi, då är den skriften borta. Det kan du lita på. Deras bedrägliga hjärta hade bedragit dem. Jag ska citera ett underligt ord från Jeremia 8:12 där det står så här: det skall stå där med sin skam, därför att det bedrev sådana avskyvärda ting. Ändå känner det ingen skam och förstår inte att blygas, säger Gud. Alltså, de levde på ett sätt och hade valt att leva så att det var en skam och att de borde blygas. Men de förstod inte det en gång, så förblindade var de, säger Gud. Här talar Guds ord om människor som alltså egentligen lever som fiender till Kristi kors och som bara tänker på det jordiska, det materiella, det ögonblickliga. Vi kan säga att man har förlorat evighetsperspektivet, och det är allvarligt. Vi ska läsa ett ord ifrån Filipperbrevets 3:e kapitel. Där skriver Paulus så här: bröder, ta mig till föredöme
och se på dem som lever efter den förebild ni har i oss. Vad jag ofta har sagt till er, det säger jag nu under tårar. Många lever som fiender till Kristi kors. Det får sitt slut i fördärvet. Det har buken till sin Gud och sätter sin ära i det som är deras skam. Dessa som bara tänker på det jordiska. Ja. Sätter sin ära i det som är deras skam, skriver Paulus. Förblindade av synden, så är de alltså stolta. Och så skryter de just över det som de egentligen borde skämmas för. Är det inte konstigt? Eller som Herren sa genom Jeremia i kapitel 8. Det bedrev sådana avskyvärda ting. Ändå känner det ingen skam och förstår inte att blygas. Det vill säga, de har inga normer. Ingen etik eller moral. Det finns inga gränser. Ingenting som är heligt längre. Och det är ingenting som är förbjudet eller orätt. De förblindas av sina falska föreställningar så att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärta. Skriver Paulus i Romarbrevets första kapitel. De känner ingen skam och förstår inte att blygas. Det vill säga, de ser ingen orätt i det orätta de gör. Tänk. Och de vill själva avgöra vad som är rätt och vad som är fel. Så var det också under domartiden. Jag kan läsa om det i domarboken där det står att på den tiden fanns ingen kung i Israel. Och var och en gjorde det han själv tyckte var rätt. Men genom profeten Jeremia så förkunnar Herren att det är just dessa som står under Guds dom. Och de ska en dag konfronteras med sin skam. De ska det. Bedrägligare än allt annat är hjärtat, det är obotligt sjukt, vem kan förstå det? Jag, Herren, utforskar hjärtat och prövar njurarna för att ge åt var och en efter hans vägar, efter hans gärningars frukt. Det är vad Guds ord säger. Vi ska ta tid att läsa något som står i Uppenbarelsebokens 20:e kapitel. Jag läser där från vers 11. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, både stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades och ännu en bok öppnades, Livets bok. Och de döda blev dömda efter sina gärningar, efter vad som stod skrivet i böckerna. Och havet gav igen de döda som fanns i det, och döden och helvetet gav igen de döda som fanns i dem, och var och en dömdes efter sina gärningar. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. Om någon inte fanns skriven i livets bok, kastades han i eldsjön. Graven är inte det sista, min vän. Det är bara inkörsporten till evigheten. Graven är sannerligen inte det sista. Men på den sista stora dagen så är det en enda fråga som ska avgöra. Var du ska tillbringa din evighet. Och det är frågan.
var ditt namn skrivet i livets bok hos Lammet. Därför säger Jesus till sina lärjungar i Lukas 10. De kom hem, ser du, de hade varit utsända och de upplevde stora ting. Jesus hade gett dem makt över onda andar. Och de kom så begeistrade hem och berättade och sa, vet du, till och med andarna var oss underdåniga. Ja, sa Jesus. Hör här. Gläder inte så mycket över att andarna lyder er, som över att era namn är skrivna i livets bok. Du må inte minsta balansen som Guds barn, din stora glädje och din tyngdpunkt, den ska ligga där. Vilan, glädjen och vissheten att namnet är skrivet i livets bok. Tänk vilken total kontrast det är att vara skriven i himlen och att vara skriven i sanden. Inte sant? Vad är det som gör att så många väljer sanden? För det är ju just det de gör. Inte sant? De överger Herren, källan med det levande vattnet. I Jeremia 2:13 står det, ty mitt folk har begått en dubbel synd. De har övergivit mig, källan med det levande vattnet, och gjort sig usna brunnar som inte håller vatten. Gjort sig brunnar. Ja, de falska brunnarna måste man svetta och jobba för att få tag i. Det kostar en del. Vem kan fatta det, va? Att någon väljer spruckna brunnar som inte håller vatten. Väljer den glädje som aldrig kan tillfredsställa själens djupaste behov. Och så väljer man det framför källan med det levande vattnet, va? Icke sant? De väljer att få skriva sina namn i sanden, i stoftet, istället för att få sina namn skrivna i livets bok. De väljer att söka allt det synliga, det jordiska, det materiella, det förgängliga som snart ska läggas i grus totalt. Och så ska de själva bli till skam. De ska det. När man inte längre kan förneka sanningen längre, därför att man nu konfronteras med honom som är sanningen. I sanden hade de sitt liv. I sanden skrev de sina namn. Där har de sitt liv och där avslutar de sin vandring. Och därför måste de också där lägga ner sin vandringsstav. Och så skrivs också till sist deras namn i sanden, i dammet, i stoftet. Herren är Israels hopp. Alla som överger dig kommer på skam. Det som avfaller från dig är skrivna i sanden. Här vill jag påminna något om vad Gud sa till ormen på aftonen på syndafallets dag. På din buk skall du gå, sa Gud till ormen. Eller som det står i en annan översättning, i stoftet ska du kräla. Du ser ormens spår och ormens framtid, där ser man spåren i sanden, i stoftet. Och i andra Korinterbrevets 4:e kapitel så säger Paulus, den här tidsålderns Gud har så förblindat de otroende sinnen så att de inte ser ljuset som strålar ut från evangeliet om Kristi härlighet. Tänk, den här tidsålderns Gud, tidsandan och synden, kan förblinda en människa så mycket att hon faktiskt frivilligt väljer sanden. Va? Hon väljer sanden framför ljuset från Kristi härlighet. De har möjligheten att välja,
för de är inte likt ormen dömda till att kräla i stoftet alltid och slicka sand. Men tänk du, de är så förblindade att de väljer sanden. Israels Gud, han inbjuder dem till lammets bröllop. Var och en är inbjuden. Tänk. Och det är inte bara som gäst eller åskådare, men du inbjuds, min vän, som lammets brud. Tänk. Men underligt nog så är det så mycket i sanden och i stoftet som tycks bli viktigare och mer betydelsefullt för många. Och nu är det så här att ju längre man rotar i stoft och i sand, ju mera damm virvlar det upp. Och får man bara virvla och hålla på länge nog i stoftet, så kan man till sist inte längre se solen, för det är så mycket damm. Ja, det finns så mycket damm att det är bara att välja och vraka vilket damm eller stoft som tilltalar dig mest. Solen, ja, det är ju svårt att tro att den existerar. Det finns ju fortfarande de som talar om solen, men jag kan då inte se den. Så mycket damm som jag har virvlat upp. Men om solen finns, varför kastar den då inte sitt ljus över sanden och dammet så jag kunde uppleva det mer meningsfullt? Det kan ju inte vara fel med sand och stoft, det är ju en del av skapelsen det också. Eller? Ja. Tro på Gud och så kräla runt i sanden. Det är visst så långt de flesta kan sträcka sig. Utan att verkligen omvända sig från sina synder. Nej, kan vi bara få en stor religiös upplevelse så är det bra. Men omvända sig från synden? Nej, men så vet man inte vad det vill säga att leva i nåden. För om man lever där, då har man sin glädje i att skriva namnet eller få namnet skrivet i livets bok. Men så väljer man den falska trösten. Och i denna falska tröst så går livet vidare dag för dag. Jo, man har nog tänkt att omvända sig, men man utsätter det alltid. Och så går det dag för dag. Helt tills den sista dagen kommer, dagen då deras namn skrivs i det damm som hela livet dolde himlen för dem. Vad är det som fyller ditt hjärta och dina tankar? Har du låtit ljuset avslöja din synd så du har kunnat bli kvitt den och bli förlöst? När jag var barn så växte jag upp på ett ställe där vi hade en park. Min far hade en parkanläggning, en uteservering med svanar och påfåglar och alla möjliga djur. Men där uppe i Nordsverige i Västerbotten var det ju allt för kallt på vintern för en påfågel. Så han hade ett jättestort rum i källaren där påfåglar och fasaner och annat var. Och som 6-7-åring så fick jag vara med och mata fåglarna dagligen. Jag fick liksom bära det där bröd och fröfatet och jag var väldigt stolt för det. Det var liksom, fåglarna var mitt ansvar. Ja, det var ju pappa som gjorde i ordning fatet och pappa var ju med ner. Men liksom, jag fick bära det och jag fick ge det här till fåglarna. Men så förstår du, en vårdag, när 7-åringen kommer in i fågelrummet så lyste vårsolen starkt mot fönstret i fågelhuset. Och i den där strålen alltså, där solen strålade in, det var det så dammigt och så förfärligt att det kan du inte tro. Det var som en stråle så här med bara skit och eländighet. Och när jag såg det där så visste jag inte om jag vågade gå igenom den där strålen. För den var ju så skitig. Så jag balanserade med fatet med ena armen och så höll jag för näsan och så gick jag snabbt genom den där strålen.
Tills jag kom ut på andra sidan, då tog jag tag med båda händerna igen. Vad i all världen håller du på med, sa pappa. Ja, sa jag och pekade på solstrålen. Du tror väl inte jag vill andas i med all den där skiten, sa jag. Ja, men sa han, det är ju lika smutsigt där du står nu. Nej, sa jag, här är det rent, sa jag. För där såg jag inget damm. För det var ingen sol som lyste in. Och du vet, i ett rum där det är svart, där är det alltid nog rent. Och så är det många människor som går runt och säger att jo då, de har frid. De behöver inte Jesus, de har frid. Ja, men det är samma frid som det är på kyrkogården, förstår du. Och den friden, den tar hastigt slut när Jesus kommer igen. Då blir det balubas och leven där, så förstår du. Ja, men du vet, så är det med Guds ord. Det var Guds ord som avslöjade för mig att jag hade syndat mot Gud och människor. Och när ljuset föll på mitt liv så såg jag smutsen. Och så fick jag gå till honom som tog sig av den. Och som sa det att kom, låt oss gå till rätta med varann. Om din synd är blodröd ska den bli snövit, sa Gud. Och det har jag fått uppleva. Du ser det att du ska inte ha skrivit ditt namn i sanden. Du ska se till att det är skrivet i livets bok. De flesta skriver sitt namn i sanden och stoftet. Men där Jesus har skrivit in våra namn, där finns det ingen som kan komma och utplåna det namnet. Det är det bara Gud som kan göra. Det som avfaller från mig liknar en skrift i sanden. Det har övergivit källan med det levande vattnet. Ja, ser du, det är just det som sker. De flesta vänder inte Gud ryggen medvetet. Det går bara så stilla steg för steg och så glider man bort. Och när någon talar om fasta rutiner med Guds ord så säger de, nu är du lagiskt. Men alltså, jag behöver inte göra något för att bli frälst, sa en ung man. Det är ju bara av nåd vi blir frälsta. Ja, men sa jag, det är ingen som är så disciplinerad som de som lever i nåden och av nåden. Den gamla Rosenius, han uttryckte det så här. Hör, men när jag lärde känna frälsaren och fick tron på hans nåd och löftet om syndernas förlåtelse, då fick jag en förunderlig lust och kraft till det goda. Halleluja. Hör du det? Det är det som sker. När jag lärde känna frälsaren och fick tron på hans nåd och löftet om syndernas förlåtelse, då fick jag en förunderlig lust och kraft till det goda. Det är så många som krälar i sanden och stoftet. De har sitt hjärta i det förgängliga, men till himlen har de tänkt sig. Och ja, det ska väl gå mig gott till slut. Och det var väldigt länge sedan de sjöng: ingen hinner fram till den eviga ron som sig ej eldigt framtränger. Själen måste utstå en kamp för den tron varpå vår salighet hänger. Och vet du, lite längre ut i den sången så står det så här: aldrig kastas ankar på himmelens strand om sann tro du icke äger. Tron ska rädda dig så fram du rädda skall. Därför, kära, hör och res dig från ditt fall. Bättra dig och tro Jesu ljuvliga ord. Detta, ja, detta är vägen. Och helt till sist, för många, många år sedan, i inlandet i Norge, en Herrens original som heter Arne Moslott, han är hemma hos Herren nu. Han predikade om att ha namnet i livets bok. Så själv, också jag, den unga predikantspiran som satt längst bak och egentligen inte medverkade i mötet, jag bara var samman med Arne. Jag blev så berörd. Och det blev den lilla ungdomsflocken också. Och vet du, när han hade sagt amen och de hade sjungit en sång, då, lite långt bak i salen, hörs det plötsligt ett rop: Gud, vill du se efter om jag står i livets bok?
och om jag inte står där, skriv upp mig nu, jag heter Per. Jag tror att i det ögonblicket fick en 8-åring sitt namn inskrivet i livets bok. Så enkelt är det. Kanske du också skulle säga det till Gud ikväll. Se efter om jag står i livets bok. Och om jag inte står där, skriv upp mig nu. Och så får du säga ditt namn, som Gud dock redan känner så gott. Och så vill jag vandra vidare genom livet. Men jag vill inte skriva mitt namn i sanden och stoftet. Jag vill vända mig till honom som har makt att skriva mitt namn i livets bok. Amen. Tack Herre att ditt ord är sant och att du själv är sanning. Och Herre, jag ber om att mänskligheten måtte få sina ögon öppnade och förstå att det största och det bästa är att ha namnet skrivet i livets bok. Och att man måste bli inskriven där innan man dör. För när man dör, då är det för sent. Amen. Yeah.
Vi vet att Bibeln uppmanar oss till att be för all överhet. Och nu lever vi i en tid med mycket politiska spänningar. Inte bara inom Sverige, men även här så är det skarpare motsättningar och ibland ganska oförsonliga attityder mellan våra politiska ledare. Och runt om i världen så är det ju farligt med spänningar mellan Europa och Ryssland och mellan en del mindre områden som Ukraina och Ryssland. Även i östdelarna av Norden så finns det en djup oro, men det ska vi inte tala för mycket om. Men Bibeln ger oss vittnesbörd om att det är möjligt att även be, till och med för regenter som själva inte tror på Gud. Tänk på Daniel i relation till Nebukadnessar och Belsassar. Eller Ester och Mordekaj när de bad för Ahasveros, han som i historieböckerna kallas för Xerxes. Jag menar, förbön räddade hela Israels folk och påverkade historien. Och det var enkla människor som bad för dem som då hade mänsklig makt, men som kom under Guds heliga andes inflytande. För en del år sedan så var jag inbjuden till Moskva. Och det var i samband med att Vladimir Putin blev insatt i sitt ämbete. Och då fanns det i duman i Moskva, deras riksdag, en betydande kyrkoledare i Ryssland. Han hette metropoliten Piterim, en av Moskvas främsta inom kyrkan. Men det visade sig vara en mycket gudfruktig, bedjande kristen. Han bjöd in Roland Nelson och mig. Och bakgrunden, jag tror jag ska berätta den. Det var nämligen så här, att i ett skede så var ju Ryssland efter Sovjetunionens fall i stora ekonomiska svårigheter. Och vi hjälpte till allihop på olika sätt med hjälpsändningar. Och då hade jag kontakt tillsammans med Roland Nelson med Sovjets ambassad här i Stockholm. Och andre mannen i ambassaden, konsuln Alexander Kodinov, han tog emot en respektfull gestalt och vi samtalade om hjälpsändningar och att ha goda förbindelser. Och så bjöd vi honom på en middag hemma hos oss. Och då hade jag köpt en bibel och överlämnade som en högtidlig gåva. Och den fick påverka alldeles oerhört. Så att efter en tid, det har han till och med skrivit en liten bok om, så tog han emot Jesus på ett personligt sätt och blev en övertygad kristen som numera är engagerad i en av vårt lands pingstförsamlingar därför att han bor här i Sverige. Jag tror att han inte återvänder till Putins Ryssland, kanske av en del personliga skäl. Nåväl. Men när vi då besökte duman och samtalade med den här kristne ledaren Vladimir Putin, då berättade han att när Gorbachev blev vald och han fick sin plats i duman, då hade också metropoliten Piterim sin plats nere i bänken framför, men alldeles så han kunde se Gorbachev ansikte mot ansikte. Och då berättar han att Gud talade till honom att han skulle sitta där i duman under riksdagens olika sammanträden och bara
sitta där i bön. Och han berättade för oss hur han spände blicken i Gorbatjovs panna och bad hela dagarna att Gud skulle tala till Gorbatjov, leda honom, påverka honom. Och utifrån det och många andras förbön så introducerades ju perestrojkan med större demokrati och en period när hela Ryssland upplevde något av en andlig väckelsetid. Det var ju en mycket märklig tid när kyrkor öppnades, församlingar bildades och människor kom till kristen tro och hela regeringsmakten påverkades. Det är ett exempel på att det har betydelse att räkna med Gud även i förbön för makthavare. Men sen kommer jag ihåg för några år sedan så blev jag ombedd att läsa en bok som hette The Missing Dimension of Statecraft Religion. Alltså en förlorad dimension utav regeringsmakt, nämligen religionen. Och den boken handlar bland annat om när Sydafrika hade apartheidregimen. Nelson Mandela satt ute på fängelseön och hade gjort det i många år. Och då kom de Klerk till makten och blev vald till Sydafrikas premiärminister. Och när han fick den positionen, då hade det ju varit mycket bön och också protester, mycket revolutionär kamp och mycket frustration och mycket förtvivlan. Och Nelson Mandela satt där ute isolerad på fängelseön. Men när de Klerk fick den här maktpositionen, det första han gjorde var att sammankalla kristna ledare. Och det visade sig att det var bedjande, bibeltroende, karismatiska församlingsledare. Och det blev ett möte på en stor idrottsarena med omkring 10 000 närvarande. Och då talade de Klerk och sa: jag har blivit vald till min position, men upplever på grund av min tro på Jesus att det är fel att jag ska ha den här uppgiften. Den vill jag ge till Nelson Mandela. Men det kan jag inte. Såvida inte jag får ett starkt stöd utav er som är aktivt kristna församlingsledare och tror på bön. Och när han hade hållit det talet ute på den där idrottsarenan, då kom en biskop fram och började storgråta och sa: vi har syndat genom att visa sånt förakt för de svarta. Vi har handlat fel. Vi måste be Gud om förlåtelse. Och efter den märkliga förkrosselseupplevelsen så fick de Klerk deras stöd. Åkte ut till fängelseön, öppnade fängelsecellen, tog med sig Nelson Mandela till Pretoria och insatte honom i ämbetet. Och det var ett kärlekens under. Det finns många såna här historiska exempel. Och inför det här programmet så jag höll på att städa i mina bokhyllor och då upptäckte jag en bok som jag haft länge. En biografi utav Egyptens president på 60-70-talet, Anwar Sadat. Och han fick ju ta över efter Nasser som ju var en diktator. Och det var mycket konflikter och även mellan Israel och Egypten. Och det var krig och det var den här
oktoberrevolutionen och ett krig kring försoningsdagen, Jom Kippur. Och det var många problem. Men då är det intressant att det fanns sådana som bad. Och en sån broder som vi flera stycken här i Sverige lärde känna, det var en luthersk präst som hette Harold Bredesen och som betydde mycket i den karismatiska förnyelsen. Han var i bön och kom att ha en mycket stor betydelse för det här Camp David-avtalet som blev avgörande för en fredsuppgörelse. Men nu ska ni höra. Anwar Sadat, även han, satt i fängelse på grund av interna konflikter. Och då råkade han få tag på en bok. Det var någon som gav honom den av en kristen psykolog som skrev att kärlek och tro är avgörande om vi ska lösa konflikter eller själva befinner oss i kriser här i livet. Och han ger ett oerhört vittnesbörd i sin biografi, denne Anwar Sadat, hur han hade lärt sig i sin hemby utav de muslimska sheikerna att Gud är fruktansvärd, allsmäktig, skräckinjagande. Men utav den här kristne psykologen som skrev fick han lära sig att förstå att Gud är god och vill oss väl. Och att vi ska se Gud som möjlig till en vänskap, barmhärtig, rättvis, full av kärlek. Det är en väldigt spännande skildring. Och då var det ju spänningar mellan Israel och Egypten, alldeles oerhört. Men nu ska ni höra att Anwar Sadat, han fick en tanke när han satt och bläddrade i en dagstidning hemma i Kairo. Och då såg han en liten notis om Israels dåvarande premiärminister, nämligen Golda Meir, den här kvinnan. Och då såg han att hon hade ett barnbarn som hade en födelsedag. Och det var ju bara en liten notis. Och då när Anwar Sadat såg det där så fick han en idé att han skulle skriva till Golda Meir och föreslå att de skulle träffas. Och så skickade han en present till det här barnbarnet. Och det var någon docka eller någonting. Och först trodde de ju att det var någon bomb som var dold i den där dockan. Men när de märkte att det var faktiskt ett uttryck för kärlek, då kontaktade Golda Meir Anwar Sadat. Och hur det nu var bestämde de sig för att träffas. Och Anwar Sadat fick tala i knässet. Och det blev början till en ändå större fredsuppgörelse som tyvärr inte har hållit men ändå hade sin betydelse. Och hela historien ger oss exempel både från Bibeln och från nutida historia att det är meningsfullt, det är resultatrikt. Och det är en uppgift vi har att be för Vladimir Putin i Moskva, för USAs nya president, för vårt eget lands ledare. De kan påverka mer än vad vi kan tro på olika sätt. Och därför vill jag ge den här appellen utifrån Paulus undervisning att framför allt ska vi be. Det kan orsaka fred och rättvisa förhållanden mellan människor och folk. Det var min hälsning i det här programmet och den ger jag i Jesu namn. Ska vi se lite granna på Guds ord också? Ja, det här ordet med att be och ha
trons bön. Att be den, en sån bön, ja, vad betyder det? För det står ju faktiskt så här i Jakobs brev kapitel 5, 15. Och trons bön skall hela den sjuke. Vi önskar ju alla när vi ber att sjuka människor ska bli helade. Och sen står det, Herren ska resa upp honom. Så här, tron, ja, det är ju någonting vi får när vi lyssnar till predikan, när vi läser Guds ord, när vi tar det till vårt hjärta, då börjar vi att tro på att Gud kan förändra en situation. Och ber vi till Gud om att få hjälp i bönen, då påminner han om olika saker som vi ska be för. Och så tror vi på att vi ska få svar, och sen kanske Gud också svarar. Ja, nu sa jag kanske. Och det betyder att vi ska lyssna in vad vi ska be. Det är inte bara att be och säga, Gud, fräls hela världen. Jag tror inte att vi får svar på en sån bön. Och inte heller att vi ska be för en massa materiella saker. Jag behöver det och det. Nej, det viktiga är att vi lyssnar vad Gud vill vi ska be om. Och när han talar till oss och vi börjar få tro på bönämnet, då ska du se att Gud svarar på bön. För Gud har ju sagt i sitt ord, och trons bön ska hela den sjuke, och Herren ska resa upp honom. Och sen står det också i vers 15, och om han har begått synder ska han få förlåtelse för dem. Vers 16. Bekänn era överträdelser för varandra och be för varandra så att ni blir helade. Och här kan det vara inte bara det här med ett fysiskt helande som vi kanske tänker, utan det är ett inre helande. Ett helande i själen, där vi känner att Gud vill komma oss nära och möta oss. Det är viktigt. Det är först Guds rike vi ska söka. Sen ska också det andra tillfalla oss. Så står det i ett bibelord. En rättfärdig mans ivriga bön förmår uträtta mycket. Ja, vi ska verkligen vara ivriga och känna, vi vill ha bönesvar. För nu har jag fått ett ord ifrån Gud, och då tror jag på att han vill svara, och så gör han det. Tack och lov och pris och ära. Det var några tankar idag. Tack för att du varit med och lyssnat. Gud välsigne dig.